rackarkar.se Hellspån här. Nej, jag skojar bara. I alla fall ESVC Paris dag 1, eller ska vi dag 0 kanske vi skulle kalla den för, Gini, eller vad säger du? Dag 0 beta. Dag 0 beta. Vi har varit i alla fall, landat, kommit till hotellet, varit även på evenemanget, missade, kom in när slutspelsshowmatchen, eller vad ska jag säga, ceremonin var. Det var inte så mycket att se egentligen. Det var inte så mycket folk där, inte så många spelare. Träffa Mers och Bishu och några till, och sen så... Grubby har vi träffat. Grubby har träffat. Vad ska man säga? Jag tycker väl att... Åh, jävla vad konstigt blev. Jag tycker nog att ESVC är snyggare än vad jag hade trott. De har en sjukt stor monter. Bilder självklart, jag försökte panga på så mycket bilder som jag kunde. Det var ju inget prackande eller någonting alls egentligen idag. 4-7 hade Mers sagt när de fick testa på burkarna. De kör ju på Dell... XPS-ar, gamla små vita, funkar otroligt bra. Det kändes... Hur många 100 kvadrat tror du de har? Jag vet inte, det är omöjligt att säga. Eller det är inte omöjligt att säga, men jag har fan ingen koll. Vad kan det vara? 300-400? Jag tror mer. Ja, kanske. Alltså, du vet, 10 gånger 10 är ju 100 kvadrat. Och de hade ju bara stolar, måste de ha haft en 400 kvadrat. Ja, kanske. Jag vet fan. Ja, sjukt stort är det. Och bra branding. Jag gillar de hade Valve. Vad hade de mer? PlayStation, Trackmania. Vilka mer var det? Razer lyfter de fram till viss del. Coca-Cola verkar väl vara deras huvudsponsor på något sätt. Hur tänkte du med brandingen? Jag vet inte om Coca-Cola var en del av ESVC. Jag tror det var, jo, men... över hela Paris Games Week eller vad det heter. Och du tänker att ESVC får då liksom ta med Coca-Cola, ja, för att få en plats på evenemanget? Ja, men typ. Vi satt och snackade med Hey Pro och CS-tjejerna Anna och, jag vet inte ens vad hon nickar, Michelle tror jag hon heter i alla fall. Mm. Spelar i det nya Inferno Online-laget. De var ju besvikna med gruppen, kan vi väl säga. De hade ju fått egentligen alla bra lag förutom amerikanskarna. Och hade vi inte spelat så jävla mycket. Annars var det väl en uppstyrd, ska man säga, chill. Lite dricka och snacka, business to business eller partners to partners. Eller vad ska man kalla det för? Det var lite konstigt, fast ändå okej, eller? Det var konstigt, men jävligt bra tycker jag. Alltså, grejen var att de hade ett område där press... när dagen var slut kunde sitta ner, käka lite smått, dricka lite vin eller dricka lite bärs och snacka skit liksom. Eller var både för spelare och press då. Ja. Så det var ju jävligt soft så. Pressområdet känns som dagens höjdpunkt. Nu har inte vi testat att ladda upp någonting, men jävlar vad bästa pressområdet jag snett layoutmässigt. Ja, alltså det var ju främst tycker jag det här med att vad heter det? När man kan ha press konferenser, ja. Precis. Att de hade satt upp liksom en stor vägg och så kunde man sitta några stolar och så några mikrofoner precis framför där press kommer sitta då. Mm. Annars så, alltså även om det låter som att jag är jävligt positiv, så känns det på något sätt att de har världens största monter och det är mörkt så inåt helvete runt om. Så man undrar lite hur det kommer bli. Kommer det vara fullpackat? Det känns ju lite tveksamt, va? Alltså, jag tror lite så här att Paris Games Week, jag har aldrig talat om det förut. Om någon som kommer se det här har sett eller talat om det förut så är jag imponerad. Men frågan är huruvida det kommer påverka publik, alltså hur mycket publik det är på plats för ESVC. Det är ju ganska centralt här i Paris, känns det som. Ja. Eller ganska, men alltså det är inte till ruffen. Mm, nej, men inte som på Disneyland precis. Nej, eller Cebit eller något sånt. Mm. Ja, så att jag tror att det kommer bli bra tryck i ESVC, eller det har potentialen till att ha jävla bra tryck, och det finns, alltså om man tänker scenen var ju ganska stor, den var ju, man kan jämföra den med typ CB-scenen skulle jag säga, om man tänker, eller typ Gamescom-scenen kanske. Ja, Gamescom-scenen definitivt, CB kanske har lite större, men nice lightboxes, jävligt fräscht, tyckte jag. Och hur många platser kan det varit liksom? Ett antal hundra... Nästan... Lätt 500. Ja, men inte mer, tror jag. Mm. Ja, okay. Ja, säg 500. Det kan bli... Men potential för
1,5 tusen, 2 tusen. 1,5. Ja, om det är fullt smäckat, ja. Liksom Kina smäckat. Ja, precis. I övrigt får vi säga så här att snackar vi ren turnering, så är det kaos. Det går inte att beskriva det som ett annat kaos, vilket gör att Mers då, bland annat med Grubby och så vidare, och alla vi träffade, Socke, Dark Force, Hasops, han är visserligen inte med i turneringen och spelar, men alla var kvar och väntade på att försöka få reda på om de skulle spela klockan 9 imorgon bitti, eller om de är i 11-gruppen, eller vilken grupp som spelas när. Det verkade som att de inte gick att få reda på det, utan alla spelare kommer vara liksom på plats någon gång vid 7:30, 8:00 imorgon bitti, kan man tänka sig. Vi nämnde CS-tjejerna var jävligt besvikna på att de hade fått alla bra lag förutom amerikanskarna. Och hade fått till svar att våra CS-experter har sidat grupperna på något sätt. Mitt intryck var väl att de verkar vara jäkligt få som roddar lite staff. Eller var det bara för att liksom, det här var ju ceremoniöppningsdagen? Det kanske är taskigt att säga. Alltså, det vet vi inte. Det kanske är många fler. Men alltså, som det såg ut så var det ju liksom Camille som roddade och sen hade han några snubbar till. Jag menar, det är sjukt. Alltså, jag har ju snackat lite med Camille innan och det är ju sjukt stressigt sådär nu. Han är ju sjukt mycket att göra, så det är klart inte han kan fixa allting. Men att inte få ut ett fullständigt schema innan turneringen börjar, eller dagen innan, kvällen innan. Ja, kvällen innan kan man ju tycka att det borde finnas. Ja. Jag menar, för det handlar inte bara för spelarnas skull, det handlar om de som vill titta också. När ska de sitta hemma och sätta på streamen? Och när finns det ens en stream? Finns det ens en stream? Det är det som är frågan. Jag tror i och för sig att ESVC gör rätt, och det har vi ju pratat en del om under dagen, att satsa på Frankrike och att det är liksom Paris som man ska nå ut med, och kanske inte försöka ha det här globala evenemanget som man har varit tidigare. För innan så, ESVC har ju kanske varit det absolut coolaste evenemanget varje år globalt sett. Ja, och det beror ju på att de har haft, alltså, det har varit nationella kval likvis Egero, och man har fått representera sitt land, och det är liksom, kom igen nu svenskarna och den här biten. Och det roliga är att när vi kom in, jag vet inte om du tänkte på det, men när vi kom in i lokalen så var det på varje ESVC-logga så var det massa flaggor runt den. Och ja, de hade ställt upp stora flaggor som de antagligen hade haft på ceremonin och sådär. Alltså, frågan är då, ska de verkligen satsa på vad liksom ländernas turnering, om man säger så, snarare än att vara som Intel Extreme Masters, det är de bästa spelarna, förstår du vad jag menar? Ja, jag håller helt med dig. Lite har de gått vilse. Någonstans där, alltså, på något sätt så får de välja då liksom, ska de vara gamla i ESVC eller ska de vara något helt nytt? För det är ju så att det är ganska många franska lag i alla turneringar. Det är ju, ja, alltså, det är 2-3 lag eller spelare minst i varje turnering. Alltså i varje spel. Ja. Och samtidigt som man då saknar vissa ganska viktiga länder och sådär. Så jag vet inte, någonstans så måste man välja, ska man fokusera på det med nationaliteter och sådär, eller ska man strunta i det och köra som vilket annat evenemang som helst? Ja. Och sen så kommer det här med streamsen in i bilden också. Ja. För alltså, $66,000 i Starcraft 2 turnering, kan man tänka sig att en stream skulle kunna skapa lite form av intresse. Med MC och Marine King, Idra och så vidare. Och jag har inte fattat det. De har ju satt upp världens torn där som, ja, streamarna satt och som när de körde på scenen då liksom. Men varför kör de bara på franska? Om de har stöd för streams, varför kör de bara på franska då? Är det så att, som du säger, att de satsar på Frankrike? Jag vet inte. Det känns konstigt eller vad? Alltså, jobba på flera språk är ju alltid dåligt. Svårt att kombinera. Så det kanske är rätt att de satsar på Frankrike. Men och får hit världens bästa som får slåss mot fransmän. Jag vet inte. Men det som jag, förutom då, är otroligt jävla stort. Men hur många datorer hade de egentligen? De måste ju ha haft en 200 burk nästan. Nej, men hur många burkar hade de egentligen? Det var fantastiskt jäkla många burk. Och Anna bland annat sa det, att det är inga problem, det är 100 fps i smoke och alltihopa. De var jävligt nöjda med burkarna, verkar det vara. Har inte hört, jag har inte träffat några Dota 2-spelare. Dota-turneringen börjar på söndag, va? Så vi vet inte om Dota 2 kräver mer för det. Men det verkar funka jävligt bra. De där burkarna vet jag personligen är jävligt
funktionabla, alltså de går inte sönder, så det känns bra. Däremot så är PlayStation sponsor, och de har väl ingen konsolspel, och jag såg inte en konsol på plats i montern på något sätt, förutom på banderollen så var det PlayStation. Så jag vet inte. Jag måste fan kolla upp det nu, för alltså, det är helt orimligt att ha PlayStation som sponsor när man inte har ett PlayStation-spel. Jag har för mig att det är något spel. Och varför ni undrar varför det är röret här, nu ska vi inte visa för mycket vad som händer på datorn här, va? Men internetet här på hotellrummet kommer ju inte tvinga hem varken Genie eller mig på kvällarna för att vi ska ladda upp saker. För det är alltså det är bortom dåligt. När du sitter ute i skogen i Sverige och surfar på mobilen så är ju det så otroligt mycket bättre. Nu blev det liksom anslutning avbröt så här till och med. Jävligt intressant. Vi är lite, vad ska jag säga, pressområdet såg häftigt ut, det var bra, switchar alltihopa. Man kan ju säga att vi är otroligt jäkla rädda för att internet inte kan fungera. Slope och Vivo hade ju stora problem förra ESVC. Nu är det en ny lokal, förhoppningsvis så fungerar det bättre. Det kommer bli vitalt för detta coverage, eller vad säger Virginie? Jo, så är det. Jo, Gran Turismo 5 eller FIFA 11 kommer kanske spelas på PlayStation. FIFA 11, ja. Det borde spelas på PlayStation. Ja, Gran Turismo också. Är inte det en PlayStation-titel som bara finns på PlayStation? Det kanske, jag vet inte. Men jag är ganska säker på det. Men det märktes ju inte på plats. Nej. Och vart fan är konsolerna? Ja, det är det som jag frågar. Eller, vi ska leta efter dessa konsoler, dessa FIFA-spelare, tror jag. Det brukar vara stort. Det är jättestort i Frankrike om inte jag minns fel. Och Gran Turismo var ju en gammal klassiker i alla fall. Annars så, Frankrike. Jag inledde ju resan med rödvin på planet. Hur har du laddat upp för en Frankrike vistelse? Ja. Jag har inte gjort någonting direkt. Jag vet inte. Vad tycker du om Frankrike? Innan jag kom hit nu så tyckte jag. Alltså, jag har ju fransmän, inte så bra på engelska och den här biten. Jag tyckte det kanske var lite jobbigt. Men när jag kom hit, alltså, det är ju sjukt mysig stad, Paris. Sjukt mysig stad. Av det lilla vi har sett. Så jag är positivt överraskad om Frankrike och Paris. Det är som man inte borde vara egentligen. Och jag är sjukt överraskad över hur fräscht ESVC är om man jämför med förra gången. Ja, det är råfräscht. Ja, stort. Det är koll på datorerna, det är koll på stream, det är koll... Alltså, de har stenkoll på allting. Sen så är det vissa grejer såklart som... Turneringen känns lite lattjo lajva just nu. Ja, det kommer vi få se imorgon också då. Ja, precis. Huruvida de kommer liksom klara av att köra det här utan förseningar och... Admin-skandaler. Jag kommer ju fortfarande ihåg när Camille dömde om och dömde om och dömde om mellan brasilianarna och dåvarande H2K som nu heter Lions, va? Kanske inte ett av hans bättre minnen. Jag ska se här. Vårt hotellrum är ju verkligen så här rock'n'roll, rackacast-style. Men jag ska se på balkongen här vad vi kan få för... Nu blir det jävligt mörkt här. Jag ska försöka filma. Nej, vi ser inte. Där på toppen, det kan inte... Nej. Där är i alla fall Eiffeltornet. Du blev lite franskt kär här när några tjejer gick över gatan och du såg Eiffeltornet i form av... Hur ska man bedöma det? Julgran? Ja, precis. Vadå precis? Tyckte du om Frankrike då, ju? Ja. Åh, jävlar vad suddigt det blev. Hallå, fokus. Ja, har vi något avslutande att säga i denna förvirrande dag noll-blogg? Det ska bli sjukt jävla intressant att se hur turneringarna kommer funka imorgon. Kommer de funka bra? Alltså, kommer det flyta på bra? Så kan det, bortsett från streams, vara den bästa turneringen någonsin gjord. Bästa turneringen det kan vara. De har potentialen, de har utrymmet, de har datorerna, de har arenan. Ja, alltså, på plats tror jag kan bli coolt, va? Mm. Okej, i och för sig, det saknas ju spelare och sånt där också. Det saknas spelare i StarCraft, i Dota, i sådär. Vilken är den coolaste turneringen globalt mässigt och på plats mässigt? Trackmania har ju varit fantastiskt häftigt tidigare franska evenemang. Borde man inte ge alltså lokalt
hur det är på plats, borde man inte ge till VCG någon gång då? Det känns som att VCG, ja, du menar så. Ja, men jag tänkte, vilket kommer vara häftigast på ESVC? På plats, och vad kommer vara häftigast liksom globalt? Förstår du vad jag menar? Nope. Jag tänker mig att jag tror på plats, så tror jag faktiskt att Trackmania eller Starcraft 2 kommer vara häftigast. Globalt så tror jag faktiskt kanske Dota 2 kommer slå hårt. Jag vet inte hur Dota-serien ser ut i Frankrike, men det är ju faktiskt den första internationella Dota 2-turneringen efter International. Mm. Tror du det blir coolt? Det kan bli jävligt coolt. Synd bara att inte de hemma får se så mycket då. Ja, vi får se. Dota 2 har ju inbyggt spectating. Det kanske blir någon som drar upp en random stream. Jag påmindes ju igår när vi körde rock på Mercat. Jag faktiskt castade ESVC-finalen 2010 på nätet. Helt apropå ingenting, för att det inte fanns en engelsk stream. Så fransmän är fransmän. Jag har fått positiva vibbar över Frankrike. Jag gillar ju inte riktigt fransmän normalt sett. Lite svårt för dem. Vi sa ju så här, eller jag sa att jag skulle gärna bo i Frankrike om det inte fanns fransmän här. Jag älskar Frankrike. Sjukt nog. Har vi något avslutande mer? Ska vi lägga ner det? Vi ska försöka vara på plats otroligt tidigt, innan 9.00 på morgonen. Vi ska ta de här scheman också. Ja, vi vill försöka lägga upp så mycket som möjligt på Rakaka så att ni kan följa ESVC i bästa mån. Speciellt nu under de här inledande dagarna innan BlizzCon drar igång. Jag förstår att många kommer titta på det, men det är olika tidszoner. Kan man följa matcher, ni kommer definitivt kunna följa jävligt mycket Rakaka-content, förutsatt att nätet fungerar. Vad tror du? Om du skulle sätta ditt liv på någonting, kommer nätet fungera tillfredsställande eller kommer det vara skit? Det kommer vara skit. Gäng är så här. Vi snackar ju med DICE-anställd där, Battlefield 3 och sånt. Och jag antar att alla som är i den här Xbox, liksom internet krävs ju för alla spel. Så det borde ju vara en jävla tung gigabitlina in i den här Expon som gör att det räcker till även för oss i press. Liksom även expohallar måste ju liksom, mässor måste ju ha det. Det är det som jag tänker kan vara styrkan. Jag förstår att på Disneyland så har de inte liksom massor med 100 megabits överallt. Nej, men alltså, ja, alltså det känns som att ESVC den här gången har vad ska man säga, täppt till många problem som de hade förra gången. Jag hoppas i alla fall att internet och internet i press kan vara en av grejerna också. Vi avslutar där. Den här videon kanske ni aldrig får se förrän tisdag, onsdag nästa vecka. Gini och jag kommer självklart att jobba på stenhårda planer för att vi åker väl helt enkelt till något internetcafé, eller vi åker till något, jag vet inte, franska hemlighetspolis, vad heter det? Någon form utav där de har jävligt bra internet i alla fall. Vilken är den största ISP:n i den här? Vodafone, eller vad är det som är hårt i Frankrike? Ja, vi åker till dem och laddar upp skiten, för att internet måste vi ju ha för att kunna bedriva någon form av internetverksamhet. Eller vad säger du, Gini? Ja, nej, men vi avslutar där. Jo, vi avslutar med den här jävla lilla lappen. Jag får se om vi kan få fokus på den. Där har vi... Vad fan vad dåligt fokus blir. Där har vi alltså... tunnelbanebiljetten, den är liten. Här har ni ett finger så att ni har någonting liksom att jämföra med. Man brukar ju köra en testningsask annars. Kolla in den här och sen kan ni läsa koden. Tycker ni att den är liksom en... jävlar, här. Avancerad kod. Vad säger ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Standard för Android hotspot. Är det så? Ja. Android hotspot. Ja, har vi något avslutande ord, kanske? För nu har vi avslutat ganska många...
Baguetter, rödvin och choklad. Det gör Frankrike och vårt vackra coverage.